Du har hoppat in här. Du får beskriva vad gör du på Kairos Future. Ja, precis. Egentligen så, enligt programmet så heter jag alltså Erik Herngren. Och som ni ser så stämmer det inte så jättebra med mig. Pernilla Jonsson heter jag. Jag jobbar som ansvarig på Kairos Future för affärsområdet konsument, marknad och innovation. Och jobbar mestadels med företag som är väldigt stora och väldigt olika. Och de har oftast bara en gemensam nämnare, och det är att det finns en konsument i slutändan någonstans. Jag jobbar med att lägga upp marknadsstrategier, ta fram nya produktinnovationer, lägga upp innovationsstrategi, ta fram och hitta nya möjligheter och så. Utifrån hur konsumenter ser ut och beter sig. Nu stod det någon Kairos-bild bakom ryggen på dig, så att då kan du få börja. Varsågod. Ja, bra. Och idag så ska vi ta ett litet helikopterperspektiv och titta lite grann på hur det ser ut i den allmänna framtiden, men också vilken verklighet som människor lever och rör sig i. Och eftersom konsument är mitt ämne så kommer vi att prata en hel del om konsumenter, så jag får hoppas att ni inte har för mycket emot det. Det första man kan fråga sig, det är: har det hänt något på sistone? Vad tycker ni? Händer det någonting i världen? Ja, det gör det. Ja. Jag jobbar lite extra här. Ja, gärna. Här var en frihetsrörelse i norra Afrika, till exempel. Just det. Jätterevolution. Ja. En sak. Ja, precis. Du tycker det händer jättemycket. Är det någon här som tycker att det händer jättelite egentligen? Att det rör sig jättelångsamt? Ja, härligt. Ja, underbart. Det brukar alltid vara en som liksom, och ofta så kommer så säger så här: nej, jag är från Norrland, där händer det ingenting. Och ingenting liksom, det är att man är kritisk eller så, men man säger det att det är faktiskt inte så att det rör sig lika fort precis överallt. Och dessutom så är det så att mycket utav det som vi lever i är faktiskt detsamma. Och det förändras inte så fort, fastän det kan verka så. Men på sista tiden så har det hänt ganska mycket, kan man väl säga, tycker jag i alla fall. Det här lilla landet representerar en förändring. För bara 2-3 år sedan så pratade man om att Kina skulle gå om USA som världens största ekonomi typ 2030-2040. Det är lite olika på vem man har lyssnat på och så. Och idag så säger man nej, det kommer ske inom de närmaste 10 åren. Kommer det att förändra någonting? Ja, troligen, va? Sen har vi den här killen som pekar på en annan förändring också som jag tycker är lite intressant. Det här är Warren Buffett som skrev en debattartikel i New York Times om att kapitalisterna betalade alldeles för lite skatt. Det är en ganska intressant sak, va? Och det som är intressant med det här är att ifrågasättandet av kapitalismen kommer från lite nya håll nu för tiden. Det kommer nämligen från kapitalisterna själva. Det är intressant, eller hur? Har det någon effekt, tror ni? Det var lite tveksamt där. Sen har vi de här killarna som jag tycker är lite kul. Vad är det som är spännande med de här? Va? Och så? Inget har hänt. Nej. Ja, jag tycker det är ganska intressant med deras klädsel och deras utseende. Man kan se att de har levt ett hårt liv och de ser väldigt gamla ut. Men samtidigt så har de fortfarande alla ungdomens symboler på sig. Vi brukar prata om seniora ungdomar på Kairos Future. Och jag tycker att det här stämmer överens med ganska bra med den bilden. Sen har vi den här knutten som representerar den yngsta vuxengenerationen just nu. Och det är en lite intressant person, för att som det verkar, den dyker upp vid lite olika håll i västvärlden. Sådär. Och det här är en otroligt ansvarsfull person som väldigt gärna vill vara vuxen, till skillnad från de här andra snubbarna längst bort. Sen har vi den här killen som jag också tycker är ganska rolig. Silvio, Sofia är inte så förtjust, jag håller för sig. Du bara förhåller, jag har diplomatiskt. Ja, snyggt. Ja, men, ja, precis, det skulle man kunna tänka sig. Men
Den här killen, han är intressant på väldigt många olika sätt. Han representerar liksom någon slags hjälteskap. Liksom han trodde liksom att äntligen kommer en entreprenör som kan leda Italien och faktiskt få någon ordning på politiken i detta land. Jag har varit jättemycket i Italien själv och jag har en syster som bor där nere. Så att jag vet vilka framtidsförhoppningar man satte till denna man när han först kom till makten. Idag är det ju inte riktigt på det sättet. Det blev inte riktigt så, kan man säga. Men problemet är ju att det finns inte så många alternativ. Och dessutom är det ju så att han kontrollerar oerhört mycket media. Och det finns undersökningar och så som visar också att han använder media för att exponera sig själv mycket, mycket mer än sina motkandidater bland annat. På lite subtila sätt, men i alla fall. Och just att han använder media på det här sättet, att maktkoncentrationen runt omkring honom är så total, gör att man ifrågasätter demokrati. Är det verkligen demokrati i Italien? Och dessutom så börjar vi se såna här figurer som börjar dyka upp i politiken. Främlingsfientliga partier som börjar liksom säga att nej, men vi ska väl ha vårat land bara för oss. Och det är naturligtvis en sida som är lite intressant, som också ifrågasätter egentligen, får man ha vilka åsikter som helst i en demokrati, eller liksom, hur är det egentligen? Ska vi in i den världen eller så? Och hur ska man hantera de här? Man står lite grann handfallen, tycker jag i alla fall, i det öppna samhället. Jag tycker det här är intressanta tecken i tiden på att vi är på väg in i en era som för ett par år sedan en del trendspanare och analytiker namngav The Turbulent Teens. De turbulenta närmaste 10 åren. Och de här åren tror man då kommer kännetecknas utav just djupa depressionsdalar. Vi befinner oss ju i en fantastisk double dip finanskris just nu. Och jättestor optimism också. Det kommer gå upp och ner. Det kommer vara som en pubertal tonåring ungefär de närmaste 10 åren, tror man. Vad tror ni om det? Som en framtidsbild. Mm. Det som man kan säga, det är att vi förmodligen är egentligen på jakt efter det som är lite grann det nya normala. Jag ska ta det lite snabbt här nu. Och det, vad vi kan se, det är ju dels liksom att vi har det här maktskiftet i ekonomin. Vi har ett skifte mot liksom ett annat samhälle där vi har en väldigt liten ungdomsbas till en väldigt stor väldigt liten ungdomsbas och en stor liksom, ja, äldre generation då. Vi har en massa miljöoro och vi står också inför världens största, någonsin historiskt största urbanisering, som framförallt kommer att ske i tredje världen. Och vi vet också att med såna här urbaniseringar och när vi får liksom stor ekonomisk tillväxt och så kommer det väldigt mycket sociala förändringar. Och sen är det naturligtvis det här, vad kommer att hända när det gäller euron och räntorna och alltihopa det här? Vad finns det för nytt normalläge? Och det enda vi kan säga det är att ja, vi vet faktiskt inte riktigt vad det kommer landa idag, utan vi håller på och söker efter det här i det hela. Och sen finns naturligtvis hela den nya informationsekonomin då, som också håller på och leder in oss i någonting helt nytt som kanske kan vara lite svårt att förstå. Ska vi se. Ta upp bara över den här. Så. Vad man kan också se, det är egentligen att de senaste 10 åren har handlat väldigt mycket om liksom konsumtion och liksom att skapa mig själv och göra om mig själv på olika sätt. Det har varit väldigt mycket individualisering, fokus på individen. Och jag tycker det här speglas ganska bra i populärkulturen, i alla dokusåpor och så som vi ser runt omkring oss, som egentligen håller på med det här. Samtidigt så har man sökt mycket trygghet. Därför att förändringar runt omkring oss gör oss osäkra. Det finns en amerikansk sociolog som heter Dalton Conley som har skrivit en bok som handlar just om varför vi har blivit, bland annat handlar det om varför vi har blivit så himla fyllda utav självtvivel hela tiden. Och han säger att en av anledningarna till det här, det är just att vår ekonomi
handlar allt mer om konsumtion och jagskapande på olika sätt. Och det gör att vi hamnar liksom i en produktionssituation där nästan alla av oss jobbar i väldigt abstrakta jobb. Där det är svårt att se värdet utav det vi gör med en gång. Och då blir vi osäkra, tvivlar på oss själva och söker trygghet. Och under 10-talet så kom liksom motreaktionen då lite grann, kan man säga. Och det som jag tycker är lite intressant med det här, det är liksom att dels så har man gått väldigt mycket mot liksom någon slags äkthet. När det gäller mat så är det säkert, jag vet inte, jag jobbar en del med mat så att jag är i alla fall väldigt trött på äkthetstrenden. Jag vet inte hur det är med er, men allting ska vara så himla äkta, jämnt och ekologiskt. Och det får inte vara några tillsatser för de kan vara farliga och så. Och så bryr man sig inte om att vissa kanske man måste ha innan för att inte maten ska börja mögla och sådana grejer. Men det är en helt annan grej. Och det ska vara väldigt gärna lokalt och så. För då är det också miljövänligt, tänker man. Vi pratar också om liksom att vi hamnar liksom i ett slags samhälle där man helt plötsligt tycker att det är okej med en massa förbud och en massa påbud om hur man ska leva. Det här är en artikel om ett bostadsområde där man liksom också, i Stockholm faktiskt, där man också liksom committar sig till en sund och ekologisk livsstil när man flyttar in i de här just boendeformerna då. Och det är väl en form av frivilligt tryck då. Men i USA och England och även på andra marknader så ökar toleransen för lagstiftning, att man ska lagstifta fram beteende. Man pratar om en förbudskultur där man ska lägga skatter då, till exempel på fet mat. Man ska förbjuda att man gör vissa saker. Och man ska straffa beteenden helt enkelt. Som vi tidigare har tyckt är helt upp till individen att göra. Helt upp till individen ifall du vill vara miljövänlig eller inte. Nej, nu ska det straffbeskattas. Det är helt upp till individen ifall du vill röka eller inte. Nej, jag vill inte betala hälsovård för en rökare. Och så vidare. Och sen ser vi också igenom det här med hela den här corporate-strategin, marknadsföringspratet och så vidare. Ungdomar lyssnar inte längre överhuvudtaget på företag utan man vill ta bort allting. Man säger liksom, vi ungdomar pratar ganska mycket om no bullshit. Vi vill liksom inte ha den här sminkade ytan utan vi vill ha det som finns, verkligheten som är bakom. Och vi har familjelivet som står i centrum. Familjelivet har aldrig varit så inne som det är nu. Och det finns faktiskt saker och ting som tyder på att det kommer fortsätta vara så. Därför den yngsta generationen, de har de här drömmarna och de drivs utav drömmen om att få ett jobb. Det är den första högsta på önskelistan för de unga, den unga generationen idag. Sen är det att träffa den rätte och bilda familj. Och nummer 4 är att få ett fint boende. Så det är lite intressant. Och vad vi ser för någonting, det är att ungdomarna har börjat göra lite nya saker. Nu har vi vant oss vid ungdomsrevolter. Det har blivit det nya normala så att säga. Liksom. På 60-talet så åkte ungdomarna till Woodstock och smutsiga hippies. På 70-talet så demonstrerade man mot allt och alla. På 80-talet så var vi hårdrockare och syntare. Jag fanns någonstans där. Och på 90-talet så åkte man till Hultsfred och grisade. Men vad gjorde ungdomarna då på 00-talet? Jo, de drog till Allsång på Skansen. Och det här är faktiskt inte bara ett svenskt fenomen. Utan vi ser det faktiskt på olika marknader. Det ser lite olika ut på olika ställen. Men just konservatismen, man är mindre tolerant till exempel mot homosexuella än vad en stora syskon, den tidigare generationen var och så vidare. Man visar upp generellt sett mer konservativa värderingar. Behöver inte vara så, tyvärr för dig kanske, att man blir blott konservativa utan man kan även vara till exempel folkhemskonservativa. Så att man kan längta tillbaka till det gamla folkhemmet och så. Men konservativa är det att man vill bevara det gamla i samhället. Och man är inte speciellt framåtriktad när man tittar. Dessutom så är det vuxenlivet som ger respekt. Frågar man de unga vad som ger mest respekt så är det att hålla ihop en familj och att vara en god förälder.
Det är inte att bli mediestjärna eller så. Och tittar man på de här ungdomsgenerationerna som vi har, de övriga, så har vi liksom de här unga grå pantrarna som idag är pensionärer som väldigt gärna vill vara aktiva och så vidare. Så jag har Amelia Adamo som leder babyboomsfolket. Vi har Peter Sipen och de övriga 40-sarna i Stockholm, alltså 40-åringar som gärna vill se ut som 14. Och vi har den lite yngre generationen. De här två gifte sig i kyrkan och när de gick ut så spelade de en låt som hette I still haven't found what I've looked what I'm looking for. Ja, just det. Det är väldigt vuxet. Och det här påverkar såklart vilka vi är som konsumenter också. Och som konsumenter så kan man säga att det nya normala är någon slags liksom paradoxala värderingar. Och vad vi ser det är att de som är äldst här, det är de som har minst paradoxala värderingar. Medan de som är yngst, det är de som har mest paradoxala värderingar. Och vad betyder det då? Jo, det betyder att det är helt okej att säga en sak, tro på en sak och handla på ett helt annat sätt. Det är helt okej att säga att man är supermiljövänlig men att aldrig köpa några miljövänliga produkter. Det är helt okej att vara superhälsointresserad men ändå äta sig fet. Eller som en av mina gamla forskarkollegor jag har råkat doktorera på Handelshögskolan i Göteborg. Och hon gjorde ett sånt här ungdomsprojekt där hon intervjuade unga om deras värderingar och så. Hon satt och pratade med en 16-åring som hatade multinationella företag. Hon bara, ja, du säger att du gör det. Ja. Ja, men varför sitter vi här på McDonalds då? Ja, men det är så himla billig mat. Så att, Och vad leder det här till? Jo, det leder till att vi landar i liksom någon slags multidimensionella konsumenter som styrs av flera olika värderingssystem. Och det roliga är att de här värderingssystemen de aktiveras i olika situationer eller olika kontexter. Och när man tittar på det här som en helhet så verkar det jätteologiskt. Men om man drar isär de här logikerna och tittar på de varorna över sig, då börjar man faktiskt förstå varför människor beter sig som de gör. Och det finns massor med sådana här roller. Skulle jag hålla på med det här så skulle jag kunna stå här i flera år, men det ska vi inte göra. Men två väldigt viktiga roller att förstå, det är att vi drivs dels utav jakten på lycka eller någon slags livsmaximering. Och dels att vi försöker vara så effektiva som möjligt och göra så mycket som möjligt på så kort tid som möjligt. Den här rollen, i den rollen så har vi faktiskt hur mycket tid som helst. När vi är i det här modet så vill vi ha hur mycket information som helst. Vi letar upp den själva, vi lägger ner jättemycket tid på den och så vidare. För att det är här vi skapar oss själva, vi skapar våra identiteter och vi utvecklar våra liv. Det fulaste man kan vara i vårt samhälle idag, det är faktiskt bitter. Det får man inte bli. Man får bli väldigt många saker, men bitter, det är liksom, det är no-no. För att det är ju så att alla svårigheter som vi möter, det är spännande utmaningar som vi ska ta oss över och igenom. Och lära oss någonting på i vår jakt på lycka. Och det här, just den här jakten på lycka, att vi vill vara så lyckliga som möjligt. Det gör att allting som vi uppfattar som tråkigt och som vi uppfattar som inte leder oss på den vägen så att säga, det leder till ett väldigt liksom resursmaximerande perspektiv då. Eller homo effectivicus som vi brukar kalla den här rollen. Och här försöker man maximera sina valutor, tid, pengar och inte minst energi. Det är här väldigt mycket liksom utav miljöbeteenden och sånt trillar ner i någonting annat. För att väldigt många argumenterar för miljövänliga beteenden med hjälp av idealism eller det tar bara 5 minuter eller så. Men problemet är liksom att miljövänlighet i all ära, det är stort och det är fint och det är vackert och så. Men det faller tyvärr in i den här rollen. Så ska man bete sig miljövänligt, då måste man se till att det funkar i effektivikus vardag. Annars så kommer de inte att göra det. Om du inte lyckas få det att bli en del i det självmaximerande beteendet förstås, som till exempel med den äkta maten, då är det en helt annan grej. Men då pratar vi om ekologisk lyx. Det här leder till ett samhälle där vi hela tiden är på väg någon annanstans.
Den här sociologen Dalton Conley har skrivit en bok som heter Elsewhere USA. Otroligt intressant bok som handlar om hur vi människor förändras när vi går in i det uppkopplade samhället. Och den här bilden är från omslaget på den boken. Jag tycker den är oerhört bra. Vi har hela familjen samlad, sitter vid matbordet här. Och alla är ändå någon annanstans och gör sin grej. Det finns de som är liksom väldigt förtjusta i sociala medier och säger så här, ja, men vi brukar sitta hela familjen och så gör vi någonting tillsammans på sociala medier. Och det finns säkert de situationerna, men jag kan lova dig att de här ligger i majoritet. När vi studerar konsumenter hemma i hemmet så kan vi se mamma och pappa som sitter framför tvn på kvällarna. Och då sitter de med varsin laptop i knät och så gör de olika saker de pratat med varandra. Och tvn bara står på som någon slags bakgrundsbrus där borta. Mm. Det är ni. Och då är väl frågan så där, vad säger det här om samhället och samhällsutvecklingen? När det gäller, en av de viktiga grejerna för er antar jag är hur man ser på miljö och hur man ser på miljövänlighet och så. Och då tror jag det är bra att egentligen gå till botten med vad miljövänlighet och det beteendet egentligen handlar om. Och det är ju faktiskt så att hela den här miljövågen som egentligen började i västerlandet någon gång i slutet på 60-talet så att säga, och sen har varit lite olika inne och ute under tiden, handlar väldigt mycket om att hur vi ser på risk har förändrats. Vi är inte längre rädda för saker som är direkt hotande på vår fysik eller sådär liksom. Vi är inte rädda för svält eller inte sådär jätterädda för sjukdomar och så som man var 1500-talet när bara annan dog i svettsjuka och sånt där. Utan det är andra saker som stör oss. Det är terrorism. Det är tillsatser i maten. Väldigt läskigt. Och det är massa andra sådana här saker då. Och det roliga med de här hoten det är att tillsammans så är de väldigt, väldigt diffusa. Det är svårt att sätta fingret på dem. Det är svårt att ge dem ett ansikte eller förstår de rent konkret då. Så vad som händer med konsumenterna det är att man lever i ett samhälle som liksom, där det finns en känsla av risk. Det skulle kunna vara farligt med någonting. Så rätt vad det är så är det någon som skriver en bok. Jag tycker tillsatserna är ett fantastiskt bra exempel på det här. Ingen som har tänkt på att det är farligt. Sen skriver någon en bok. Har ni tänkt på de här hemska e-numren? Och så lyfter man upp det och så dömer man allting efter en och samma sak då, fastän det är det här är en hel vetenskap liksom. Ja. Och vissa kan säkert ha vissa effekter och andra har det inte så att säga liksom. Och miljö hamnar väldigt mycket i den här kategorin. Utav ett diffust hot som hänger någonstans över oss. Och vi får hela tiden nya domedagsprofetier serverade över oss då. Just nu så är vi inne i en period där det är oerhört inne med miljö. Och jag vet att det går ut och in liksom, för att när jag skrev min doktorsavhandling, jag började med det 2001, precis i värsta IT-krisen. Och då var nämligen miljö totalt iskallt. Alla som jag pratade med frågade mig, hur 17 kan du forska på miljövänlig konsumtion? Det är ju liksom, det är så iskallt och tråkigt och liksom värdelöst så det finns inte liksom. Det finns inget värde för företag att veta någonting om det här överhuvudtaget. Typ. Sen kom min avhandling ut och då var det 2006 och den kom ut ungefär samtidigt med klimatkrisen. Och då var det helt plötsligt jätteintressant med miljön. Och det blev jätteinne. Och då helt plötsligt så fanns det liksom ett helt annat fokus, ett helt annat beredskap på att lyssna på vad det här handlar om då. Så att jag vet att det är så. Och dessutom går man till unga och frågar om framtiden. Vilket är det största hotet mot en bra utveckling i samhället? När vi frågat globalt, då säger de miljöförstöringen. Det kommer före krig, fattigdom, svält, terrorism och så vidare. Då. Kommer allra högst på listan. Vad är man då beredd att göra åt miljöförstöringen? Ja, inte är det att handla miljövänligt i alla fall de västerländska länderna.
Sverige kommer faktiskt i topp på listan med ungdomar som nästan aldrig handlar miljövänligt. Och här har vi de här paradoxala värderingarna som kommer igen då. Indien och Kina. Här har vi faktiskt folk som är intresserade av att handla miljövänligt. Hur många var det som trodde det här inne? Mm. Det gjorde inte jag i alla fall. Jag har gjort trendwatchers på sista tiden. När jag har kommit fram till att folk i Baltikum och Ryssland är jätteintresserade av att handla miljövänligt. Men inte av samma skäl som vi är det. Utan i deras fall så är det därför att man är rädd för vad maten innehåller. Man vågar inte lita på att grönsakerna inte är besprutade med giftiga medel och så vidare. Om de inte är ekologiska. Vi har också en slags förtroendekris för multinationella företag. Där konsumenter i allmänhet säger att nej, de kan man inte lita på. Det går inte. Och jag tror att det här beror väldigt mycket på liksom att det här är en väldigt liksom omänsklig fasad som visas upp liksom för konsumenter. Svår att förstå sig på. Svår att se människorna bakom de här stora jättarna som finns i världen. Naturligtvis är det så att inte alla ser samma sak. Men man har svårt att lita på att den här typen av bolag egentligen kan göra någonting som är bra för miljön till exempel. En annan intressant förändring, det är egentligen hur vi ser på framtiden. Tidigare så har våra framtidsbilder väldigt mycket varit någonting sånt här, liksom mycket krom och glas och så här, lite space liksom i framtiden så, på olika sätt. Men idag så är det faktiskt så att vi får nya framtidsbilder. Där när man bygger städer till exempel så finns det dem, men det är inte alla som gör detta naturligtvis, men det finns en hel del visionärer som ser nya megastäder växa fram i Asien som ska bli mer som liksom nätverk av byar med många olika centrum och där det finns väldigt, väldigt mycket grönt som man bygger in då i stadsbilden. Och det här just för att man ska skapa de här människovänliga städerna, megastäderna, där människor kan leva och frodas i en urban värld som också är miljövänlig. Ett annat väldigt tydligt exempel på det här är Mastar som är en sån här vision av en zero emission city. Du var säkert varit där. Ja, det är coolt. Ja, härligt. Man tänker sig också att man bygger in vertikala jordbruk. Så här. Man ska kunna, här ska man kunna parkera sin bil samtidigt som du har liksom ett jordbruk där inne så du kan odla lite grönsaker och så som gör att staden ska bli självförsörjande på grönsaker och så här. Och det finns faktiskt byggnadsprojekt igång redan som bygger på den här typen av framtidsvisioner. Det här är P57 som ska bli klar 2014 i New York. Som är ett slags shoppingcenter att kombinera liksom, galleria som på ytan då pryds av den här väldigt naturliga parken, eller hur? Mm. Men bor man i New York så kanske det är så. Och till och med supermarknader finns det som bygger på det här. Grästak, man tänker sig liksom att det ska finnas odlingslotter utanför där man faktiskt odlar lokala grönsaker och så. Man har sin egen försörjning och så i framtidens supermarknader. Lite intressant. Jag tycker det är lite intressant att fråga sig egentligen vart miljötrenden är på väg. Ni har säkert funderat ganska mycket över detta, så jag tänkte att ni ska få hjälpa mig att tänka lite kring det här. För det går lite upp och ner och fram och tillbaka och det vet ni säkert, speciellt ni som har varit med ett tag här. Men det som vi kan se, det är lite olika utvecklingar. Det är att vi har någon slags liksom, utveckling där vi har haft en era där miljövänlighet har varit väldigt mycket lika med politik. Och de som har köpt miljövänliga varor har oftast varit väldigt politiskt engagerade. Det har varit en ganska liten andel konsumenter som har varit intresserade av det här. Till någon slags ekochic-era där det är väldigt chikt att vara miljövänlig. Och det är liksom lite på modet och så. Och de produkterna vi köper där, det är typiskt såna här ekolyxprodukter som liksom, ja, Salt och Kvarn är typiskt ett sånt varumärke
lite grann. Och här har vi lite ekologiska fashionkläder och så som ligger där. Tesla är väl typiskt ett sånt exempel också. Och nu finns det ju de då som tror att den här turbulentin så att säga, liksom kommer att påverka oss till att vi kommer att gå in i någon slags hushållningsperspektiv och säga att det spelar ingen roll med miljömärkningar och sådana grejer, utan det viktiga är att vi hushållar med våra resurser, både i företag och i hushåll och i annat. Och så ger man sig på alla de ställena i samhället där det finns resurs-waste, liksom. Det gillar väl ni, förstår jag, det här perspektivet. Det är den ena utvecklingen. Den andra utvecklingen är att vi det faktiskt blir lyxvaror. Det skapar att vi driver på den här ekocyklstrenden. Och sen så blir det liksom de miljövänliga varor som finns, det är de som liksom finns till salu för ett premiumpris ute på marknaden. Och det är här man väljer helt enkelt det ekologiska. Eller blir det hygien? Det vill säga liksom, det finns någon slags industristandard. Lite elakt så låter jag Rainforest Alliance vara någon slags liksom lägsta standard för vad man kan ha som någon slags hygiennivå på miljön när det gäller just kaffe och sådär. Där man egentligen inte bryr sig så mycket som konsument. Man säger att det var ju bra att man följer den här standarden, för att då kan jag effektivkurs ha det lite lugnt och skönt och vet liksom att jag har köpt en okej produkt. Så att säga. Ja, så nu tänkte jag att vi skulle rösta. Vad säger ni? Hur många tror på hushållningstrenden? Det är hit det kommer att utvecklas. En överväldigande majoritet skulle jag vilja säga. Ekologi som lyx då? Några stycken. Det blir lite marginaliserat ifall vi går åt det här hållet. Marginaliseras, höga premier. Hygien då? Ja, några stycken sådär. Ja. Jag tror ju faktiskt att vi kommer att se alla tre då. Faktiskt. Så jag tror att vi kommer se alla tre. Men jag tror övervikten faktiskt. Oj, förlåt mig. Det var jag. Strax kommer upp på scenen. Ja. Ligger här. Därför just som du säger, det här är en marginell marknad. Och det här räcker inte riktigt. Så om man ska avsluta då, så tror jag liksom att det gäller när man jobbar med miljö att följa med i den här vågen och lite grann följa med i utvecklingen också och titta efter hur är man beredd att betala och vilket värde är det man ska kommunicera i sina produkter. Ja. Tack så väldigt mycket. Ja. Tack Pernilla. En trend som vi ser i världen som Sofia var inne på är den här arabiska våren som liksom parallellt bryter ut i studentprotester i Chile, demonstrationer mot Wall Street i Amerika, gatudemonstranter i Sydeuropa, protester mot korruption i Indien, som allting kan liksom sägas vara ett slags global misstroende mot makten. Det är väldigt få regeringar som blir omvalda. Och så mycket av den här återvinningsbranschen ändå är definierad av politikerna, av makten som säger att vi ska bete oss så här. Så undrar jag, liksom, kan det bli så att liksom misstroendet mot källsortering, misstroen mot allt det här ekologiska kan komma till uttryck? Det är ju väldigt, väldigt olika hur man ser på miljö. Liksom. Mm. Det är mellan olika grupper och det är väldigt olika hur man ser på också praktiken när det gäller det där. Men jag tror faktiskt att man måste gå. Alltså, miljö är ju liksom vad man brukar kalla för en ekonomisk externalitet då, eftersom man är nationalekonom eller så. Så jag tror att man måste gå på flera olika håll för att lösa det här. Jag tror absolut inte på att marknaden kommer att kunna... Ja, men det är ett intressant diagram att så många säger att de tänker köpa ekologiskt därför att myndigheterna har sagt att så ska man svara. Va? Vi vet ungefär svenska vad man ska svara för att svara rätt.
Och sen när man kommer in i butiken så gör man det inte. Och så är det i undersökning efter undersökning, ja. Årtionde efter årtionde. Och det här vill man liksom inte ta till sig riktigt, tror jag. Och då är min fråga om liksom den protesten kan komma att bry ut sig som en följd av den här globala politikerprotesten. Jag vet inte för jag ser det som en protest. Nej. Liksom. Jag tror att miljö är väl en av de sakerna som kan förena liksom, ungdomar till exempel i att man har en gemensam rädsla eller så. Som faktiskt kan vara ändå en positiv politisk kraft då, förutsatt att det görs på rätt sätt. Och att så kan man ställa min fråga på samma, egentligen på ett annat sätt, nämligen att ungdomar är väldigt engagerade. Men de är inte så delaktiga som de skulle vilja vara. Därför det traditionella politiska systemet är ganska tungt, otympligt, man kommer in med sin entusiasm. Eller också känner man att man får inte riktigt vara med. Och jag vill fråga hur den här vuxengenerationen som du såg i fluga och rut i skjorta, kommer han att få vara med? Ja, det är ju väldigt olika då, för att nu förenklar jag ju väldigt mycket när jag presenterar en hel generation på det sättet då. Och går man ner och bryter ner den här så finns det ju naturligtvis en mängd undergrupper då. Och vad man ser det är att i Sverige, men även i andra länder, så finns det en grupp, i Sverige kallas den för obekväma Oscar, som liksom sätter sig då utanför samhället och gärna inte vill delta överhuvudtaget, utan man försöker att bygga upp sin egen tillvaro på olika sätt då. Och det är väl den gruppen då som man skulle kunna se som en sån riskgrupp då. Men jag menar, den stora mainstreamgruppen är ju fortfarande liksom de som vill delta i samhället och sådär. Men man kan ju fråga sig vad det gör med samhällen när det var ett land som Spanien till exempel, som har så vansinnigt hög ungdomsarbetslöshet och som vi ser nu protesterar liksom för att de inte kommer att kunna få det här vanliga livet överhuvudtaget då. Eller upplever i alla fall att den drömmen är hotad. Och missnöjd drar ändå upp till Londons förort, och då kan man säga varför har Norden hittills varit förskonat från den här? Ja, vi har det ju i genomsnitt ganska bra här uppe. Men vi är ju inte helt förskonade. Breivik tycker jag är väl ett ganska bra exempel på en sån lite extremistisk utanförskapsperson som har gjort någonting då. Ska vi lyssna på publikens funderingar och frågor? Jag heter Magnus och Philips. Jag är lite nyfiken på, nu är det naturligtvis olika funkar generationer, men vem tror du kommer ha rätt att definiera vad som är miljövänligt? Det är väl en väldigt bra fråga. Jag tror att det är någonting som man säkert kommer att bråka om en del. Därför att det är ju som du säger liksom att om du tittar på de olika märkningarna och de olika sätten som man uppfattar en vara miljövänlig på, så är det naturligtvis så att företagen kommer säkert ha sin agenda, som Rainforest Alliance är ett exempel på. Sen finns det ju olika företag som väljer att ta olika strategier också. Du har ju allting ifrån Löfbergs Lila till exempel, som tycker liksom att Rainforest Alliance det är liksom minimikravet, och sen så liksom ska man helst liksom sträva efter någonting mer då. Till de som bygger på hela sin business-idé på att vara miljövänliga, som till exempel Howies Clothing i England eller sådär då. Så att det är visst liksom, du kommer att ha en range där, och det kommer säkert att vara olika intressenter som slåss om olika saker. Jag kan tänka mig att det här, oavsett vilken logga man väljer, så har man väl olika värde för olika betraktare. Absolut. Vad man litar på, men om pandan väl blir utsliten så kanske man hittar något. Och de blir ju varumärken i sig, kan man ju säga då. Det blir lite trendigt med ett nytt. Som kanske blir trendigt i 3 år. Ja, så är det ju lite grann. Men samtidigt så ska man komma ihåg att liksom Krav till exempel, de har ju kvar sin politiska stämpel väldigt hårt, skulle jag vilja säga, liksom i Sverige då. Och liksom, om man tittar på vilka som köper ekologiska lyxprodukter, så tittar man inte dem efter kravmärkning. Utan de liksom går på René Voltaire, de har så mysiga förpackningar liksom, och de liksom bara kommunicerar implicit att de är äkta liksom.
Det är inte, där behöver man ingen kravmärkning. Skulle liksom Findus sätta ett kravmärke på deras frysprodukter, jag lovar, det skulle inte funka, för att det är ju inte trovärdigt. Du står där, ja, men den här känns inte äkta, du liksom står där i frysdisken och du har någonting som bevisligen är superprocesserat. Liksom. Den känns inte miljövänlig trots att den kanske är det. Så att du har hela den problematiken också, att retoriken är inte alltid helt logisk. Liksom. Det är inte så att du kan rationellt liksom argumentera det fram till någonting. Mm. Var mikrofonen på väg dit? Ja, varsågod. En kort fråga. Hur mycket är människor i Sverige idag beredda att betala extra för att döva sitt miljösamvete? Och hur ser det ut då efter de här turbulenta 10 åren? Ja, det är vilken otroligt bra fråga. Jag har varit väldigt spänd. Jag liksom är spänd för att vänta varje år. Vänta på de här rapporterna som visar liksom vilken andel. Jag tycker livsmedel är en bra kategori. Då. Det är väldigt svårt att liksom ta allting. Men livsmedel är en av de kategorierna där det har kommit längst ändå. Och där har ju det här legat på 2-3% stadigt fram till ungefär 2006-2007. Sen så har man varit uppe och nosat på 4%. Men jag tror att jag är inte 100 på det, men jag tror att man har fallit tillbaka lite grann. Och det här säger ändå någonting, tycker jag, för att alltså vilken enorm exponering miljön har haft i media och sånt enormt litet genomslag det har haft på miljömärkning i våra val. Det säger någonting om hur svårt det är att få över konsumenter i miljövänliga val bara genom en märkning eller att man ska betala extra för det. Så jag tror att det är en väldigt liten andel konsumenter som är beredda att betala för det här. Och då måste det nästan vara associerat med lyxprodukt. Mm. Om man ska göra det. Tar vi två frågor till du också? Ja. Ja, det var egentligen inte en fråga, utan nej. Som tillverkare så är man ju lite tveksam till att betala för att sätta någon annans varumärke på sin egen produkt. Mm. Det finns ett ganska stort motstånd mot att göra på det sättet. Mm. Tack så mycket. Per Bauman heter jag. En korrigering bara. Ekologiska livsmedel har inte sjunkit i... De har inte gjort det. Nej. Men ökningstakten har minskat. Ökning, ja, förlåt mig. Lite annat. Ja, absolut. Det gäller inte bara Sverige, utan det gäller nästan hela Europa. Ja. Men en annan sak, det handlar om, du sa att Findus då skulle sätta en märkning på sin produkt. De har faktiskt en märkning som är MSC. Ja. Men MSC är inte en miljömärkning och flera av de andra är inte heller en miljömärkning. Nej. Så som du har beskrivit. Utan det är ett tecken på ett politiskt misslyckande. Att man inte har lyckats genomföra den gemensamma fiskeripolitiken som tar hänsyn till bestånden. Nej. Nej, men det finns mängder av etiska märkningar och jag går inte igenom allting här, utan jag bara tänkte på miljövänliga märkningar nu, så att det är en helt annan grej. Det är som jag kallar för damen i den randiga blusen i brist på bättre identifikation. Slank med i alla fall. Ja, just det. Jag tog mig friheten här också när det fanns lite tid. Madeleine Bergholm från HP. Jag tänkte bara fråga dig, du som intervjuar mycket ungdomar, ni jobbar ju på Kairos då? Det här med välfärd utan tillväxt, alltså nya ekonomiska modeller, är det någonting jag stött på? Inte så direkt liksom spontant att det är någonting jättemycket som man har pratat om i de undersökningarna som vi har sett då. Men jag tror att det är... Jag tror också att det är väl inte riktigt så man pratar liksom i ungdoms... Liksom, generationerna så liksom. Men det finns ju de kretsarna där man diskuterar politik väldigt mycket seriöst. Och där finns det ju liksom en hel del prat om den här typen av saker då. Och jag skulle kunna tänka mig att det är där de här finns då. Men det är inte så liksom att det spontant kommer upp jättemycket politiska frågor. Det är bara att titta i sociala medier. Jag skulle bara veta hur lite det är utav... i sociala medier där man pratar om politik. Mm. Det är pyttelite. Som en andel. Vi analyserar alltså miljontals inlägg i sociala medier på Facebook och bloggar och allt möjligt. Och det är otroligt lite. Liksom. Det handlar väldigt mycket om individualisering i Sverige. Däremot i arabvärlden och i Kina och i andra diktaturer så är det väldigt mycket politik. Mm. Du fick ett kvitto på att det du sa var högst intresseväckande. Kul.
Här får du ett kvitto på vår tacksamhet. Tack så mycket. Tack för att du kom.